Kom in. Kom då lilla ankungen, jag mår inte rädd. Kom in i köket här hos mig. Hans och Greta, nu ska ni få! Den här storyn känner jag igen. Nej, men är du egentligen vaken nu? Det här är Anna. Jag hittade henne vid en liten sjö när jag gick min morgonpromenad. Ger ni er av redan? Ja, vi måste leta efter min mamma. Anna, vi flyger till lagunen. Visst där. Titta, hon kommer hitåt. Vad ska vi göra? Vad ska vi säga? Hallå? Hej, jag letar efter min mamma som jag tappade bort innan jag kläcktes. För ett och ett halvt år sedan så kom storken till mig och sa att han hade lagt mitt ägg i någon annans bo av misstag. Men han hade glömt bort vart. Jag har letat så länge efter min son men aldrig lyckats hitta honom. Jag flög ända till ankdammen och frågade om de har sett något ovanligt någonstans. Då sa de att de haft en ful ankunge men som sen hade rymt. Men annars så var det som vanligt. Men det var ju jag som var den fula ankungen där. Och det var jag som rymde. Och då är det ju jag som är din son. Du är min son. Ja, det är jag mamma. Jag är ingen ful ankungen, jag är en svan. Och jag har hittat min riktiga mamma också. Jag trodde väl det. Hejdå min son. Tagning 3, lagunen. Hej mamma! Mick! Kör du? Ja. Alltså Jose, hallå, alltså allvar. Alltså Jose, du kan inte vara mycket. Alltså, feeling! Men vad ska jag göra? Kalle. Ja, det har du rätt i, Anna. Hon kommer hitåt. Jag ja, men du kan ju inte säga... Fick jag massa? Nej. Filmar du? Hur är det Pokémon? Ah, filmar nu för att dansa på dig. Ida. Det här är Anna. Hon är också lika ful. Men man får skriva. Anna,